Hej. Vad kul att se dig. Ja, nej, vad kul att se dig. Och grattis. Ja, tackar. Va? Nu är du en gift man. Kunde ingen tro, va? Att det skulle bli bröllop. Och med en sån kvinna. Dessutom. Ja, det är bra. Det är bra. Hur känns det att vara gift då? Är det någon skillnad? Ja, man blir lite lugnare. Ja, och det är väl en kombination av kärleken och ja, visst är det. Ringen på fingret. Ja. Men sitter du ibland så här när du kör traktorn och bara, åh, där har vi ringen. Ja, jo, men jag har inte på nu. Jag får inte ha på nu. Jag har ute och jobba. Nähä, du har ju... Nej. Va? Jag kan fastna. Ja. Och så följer jag med handsken av, vet du. Och sen är den väck. För det vill jag ju inte. Nej, det är så sant. Ja. Ja, du utan det är bara högtidliga tillfällen. Ja, men så fort du kommer in tar du väl på ringen? Ja, det är hon. Men det är så va, att ni fortfarande inte bor ihop? Ja, äkta särbos kallar de oss på skattemyndigheten. Okej. Mm. Det är något nytt nu. Äkta särbos. Då är man gift och särbos. Ja. Annars är man bara särbos. Mm. Galet. Men vi är inte som andra vet. Nej, men då vill du ha hit henne på heltid? Ja, visst vill jag. Det är klart. Ja. Det är klart. Men du tänker att vi går och pratar allihop då? Ja, kan vi göra. Får jag höra? Ja. Men när är det tänkt att hon ska komma hit då på heltid? Ja, det blir inte ens på något år. Är det många år? Ja, inte än på ett år i alla fall. Det har ju varit snabba ryck med det mesta här nu den sista tiden. Träffa tjej och gifta sig och få en fru och allt det här. Det är klart att man är ju en liten galen tonåring emellanåt fortfarande då när man... Det ska man vara, det är väl kärleken. Hej! Hallå! Vad kul att se dig. Det här bordet ger mig många minnen. Kommer ni ihåg det sist vi satt här? Vi satt här, ja. Fast det var faktiskt ett annat bord då. Jaha, det var ett annat bord. För det här fick vi i bröllopspresent. Jag sa det. Ja, men titta. Vad är det här för snyggingar? Fina. Va? Jag vill inte se det här. Ja, men ni är så snygga. Det är skitcoola. Vilken klänning du har. Ja, den är helt fantastisk. Ja, bröllopet. Ja, det var väl precis som man drömmer. Min största fest hittills, kan man säga. Många trevliga människor i närheten och fantastiskt väder. Ja, det kunde inte bli mer perfekt. Men lite nervös så var vi med ringen, du vet. Jag har ju fått på med ringen. Ja, jag ser det. Bra. Vi satte ju den på fel hand. Och... Ja, du ser. Ja, exakt. Lite nervös var det nog. Men det var ingen tvekan på ja i alla fall. Nej. Jag tycker att det är väldigt positivt att få uppleva sån här kärlek. När man är liksom kring 50. På något sätt så är det som att, i alla fall jag värdesätter det ännu mer nu. Jag vet liksom vad det faktiskt innebär och hur viktigt det är för mig. Så att, det är ju jättehärligt att få uppleva det här. Men alltså, om man tänker på allt och hur det började. Ja. Så nu är det väl rätt häftigt att ni sitter här nu med ringar på fingret. Mm. Absolut. Det var häftigt tycker jag första gången vi träffades på riktigt. Det var ju himla trevligt att det finns såna trevliga karlar där ute. Mm. Det hände nog lite i luften tror jag. Ja, det var lite sån känsla. Vad det är för någonting, det vet jag inte. Det var så häftiga 5 minuter. Vi hann prata om så mycket. Ja. Det tyckte jag var så fascinerande. Vi pratade om gården och hundar och om jag kunde tänka mig att flytta. Ja. Är du flyttbar eller vad säger tösarna? Ja, absolut. De gillar det är inga bekymmer menar du? Nej, det tror jag absolut inte. Nej. Det kom tidigt, ja. Det kom ju direkt. Vi ser hur det blir. Ja. Lovar det går bra. Ja, lovar det går bra. Jag har påminnt mig många, många gånger. Men jag sa inte när. Nej. Exakt, det sa inte så. Ja, men i och med att vi har redan 2 familjer på varsitt håll. Med barn och grejer så är det ju inte det här... stressen och jäkten, utan när vi träffas då har vi ju den tid vi har tillsammans båda två. Så då, vi tar verkligen vara på den tiden. Och att sen kanske blir mer än 1 vecka, då börjar det faktiskt bli lite jobbigt. Jag får ju mest gå här och trava och vänta fram och tillbaka. Och vänta. Du har att göra. Ja. Kommer hon inte snart? Tack. Och det är ju tanken att vi ska bli tiden lider, men just nu så funkar det inte riktigt så. Nej. Men det känns verkligen att du hör hemma här. Mm. Ja, men det, men det har man ju tyckt hela tiden med dig. Jo, men det verkar som det var meningen det här. Mm. Lite. Ja. Det känns helt underbart fantastiskt att få vara gift. Jag har ju aldrig varit gift förut. Så jag känner det att man har sitt. Och liksom fått det man längtat efter. Det man har sökt efter. Jag blir lite glatt överraskad. Ofta just att det är så
fortfarande så där pirrigt på något sätt. Det är så, ja, tonårskärlek nästan. Ligger i en säng fortfarande? Ligger i en säng fortfarande, ja, det hoppas jag. Det är äkta kärlek. Det låter bra det.